mulher quer mesmo. Innan du kom till klubben. Och varför du klädd så här? Sanna. Allt från början. Jag är en kompis. Sanna. Bara lyssna. Jag är en kompis. Vi skulle gå ut. Och så blev vi överfallna. Snack! Jalanje! Det är sant. To go to Italy? Yes. Yeah. And Spain? Yeah. And France? And America? Yeah. To Disney World. You have to take me somewhere! I can't go back. I know. I know. Let's go to America. Thank you. Mamma, kom och sätt dig här. Satana vittu! Perkele! Bara vittu chi? Vara vittu chi? Mamma! Så vittu vilka gäter! Smaka en bit. Om du äter nu så kan jag bada sen. Jag kan göra massa skum. Snälla. Det är en tant och farbror som pratar med dig. Socialtjänsten. Det här är Niklas Lindberg, hey. Min kollega. Ja, jag visst. Vad bra. Hej, jag heter Niklas. Vad heter du? Det är Sakari. Han är stum. Han är lite plyg bara. Ska du äta lite, älskling? Han har haft influensan. Det... Han är säkert fräsch. Går frisk bra med skolan. Det är jättebra. Ja. Så då ser ni till att han kommer tillbaka till skolan? Jo. Det går om, det... Han ska säkert till skolan imorgon. Ja. Mycket. Tack. Hej då, Sakari. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack, Niklas. Vänta! Ni måste ta honom. Ni måste. Nej, mamma.
Lena! Hoppa in nu, så måste vi åka. Monica följer med hem till mig. Jag är ledsen, men socialtjänsten är redan inkopplad. Jag bestämmer oss det. Jag känner familjen väl. Ja, tyvärr, det är ju inte vi som beslutar om sånt där. Det är inte mitt område. Actually, you know, when they found her for Millennium, they came with another girl first, and I said, never, you know, for Millennium. And then I saw a tape with Tahila, and I just said, wow, she's amazing. And then when Pernilla was searching to find both, you know, Lena as a kid, but also her brother and my daughter in the film, I said to you, I've worked with a wonderful, amazing young actress, so you should check her out. And she has, you know, siblings. So, and then, you know, you met Tahila and you said that there's no question. So for me, it was, you know, an honor that she, you know, working with her again.